28-åringen som orsakade panik på världens finansmarknad spårlöst försvunnen. Telefonkungen träder fram och lovar att leverera de 10 000 telefonerna. Och dessutom hyllar vi en favorit 50 år idag. En enda mäklare på en engelsk bank har fått hela finansvärlden att gunga. Han satsade allt på att Tokyo-börsen skulle stiga, men efter den svåra jordbävningen i Kobe föll kurserna och mäklarens bank förlorade omkring 7 miljarder kronor. En förlust som gett eko över hela världen. Världens idag mest eftersökte man är varken seriemördare, filmstjärna eller terrorist. Han är istället en av alla små grabbar med guldklocka och sidenslips som bollar med världen. Han växte upp i det här radhuset i England. Föräldrarna bor kvar och har idag tvingats huka sig för tv-kamerorna. I förra veckan sprack det nämligen för den 28-åriga Nicholas Leeson. Han är anställd på Englands äldsta och mest uppnästa investeringsbank, Baring Brothers, med drottning Elizabeth i kundregistret. Nicholas jobbar på kontoret i Singapore och tänkte att han skulle tjäna en hacka på Tokyo-börsen. Han chansade på kursuppgång, det var fel, han blev svettig. Chansade ännu mer, fick panik, dubbla och dubbla igen. Och vips var 7 miljarder kronor borta. Nicholas gömmer sig nu i Malaysia medan pundet rasar, dollarn vacklar. Världens alla börser hickar och vår egen svenska statsskuld har vuxit. Kronan sjönk kraftigt och generalindex gick ner med 0,6%. Det är inte en slump att det är just vi som drabbas då tillsammans med lire, pesetas och pund. Därför att vi har en hel del bakomliggande problem i svensk ekonomi som har oroat många utlänningar. När en bank är i gungning hotas även andra stora aktörer på marknaden. Och det är det som gör att marknaden satsar på säkra kort som D-mark och säljer kronor. Det krävs naturligtvis att det är en ganska stor snöboll som börjar rulla för att det ska beröra oss. Annars hejdas det på ett eller annat sätt och fångas upp i de här systemen. Det gör det ju. Men den här gången blev det fel, trots kontrollsystemen. Vad jag förstår i det här fallet så handlar det om att den här handlaren då har samtidigt haft hand om kontrollsystemet och haft rätt att göra affärer. Och det är ju naturligtvis någonting som man brukar försöka undvika. Så den naturliga följdfrågan, skulle det här kunna hända en svensk bank? Efter finanskrisen tycker jag att banker och andra institut har gjort en mycket bra uppryckning och fått en hyfsat bra kontroll. Men som jag sa tidigare, ingenting kan bli så bra så att det inte kan bli bättre. Och när vi har med enskilda människor att göra så kan vi inte säga att vi 100% kan eliminera risken. I vår ska därför Finansinspektionen granska hur styrelser i banker, försäkringsbolag och finansinstitut sköter den interna kontrollen. Kan man reglera mot såna här saker? Ja, det kan man göra. Men vi måste vara försiktiga så att vi inte tar ifrån bankerna sitt eget ansvar. Det är de som har ansvar för verksamheten. Vi sätter spelreglerna. Efter ett krismöte idag lovade Bank of England att tills vidare ställa upp med akuta pengar till Barings Bank. Detta för att inte banksystemet ska kollapsa i England. Också den svenska kronan föll idag. Nytt bottenrekord mot den tyska D-marken. En D-mark kostade 5 kronor och 4 öre när handeln stängde. Dagens händelser visar än en gång hur sårbart och osäkert det finansiella systemet är. Det har hänt flera gånger förr, också här i Sverige. En historia som på flera sätt är nästan otäckt lik den i England var 1987 verklighet här inne i Stockholms stadshus. En man som då var exakt lika gammal som den nu jagade 28-årige Englandsmäklaren gjorde i all hemlighet svindlande optionsaffärer med skattebetalarnas pengar. Han var gymnasieekonom och jobbade som avdelningschef på kommunens kammarkontor. Och när skandalen avslöjades visade sig att 28-åringens affärer förorsakat kommunen en förlust på 450 miljoner kronor. I princip var det att ingen annan än den person som handlade med de här optionerna hade kontroll på vad han gjorde fullt ut. Mot alla kommunens regler och instruktioner handlade 28-åringen med så kallade terminer och optioner. I korthet innebär det att man köper ett slags erbjudande om exempelvis obligationer och betalar senare. När räntan sen steg ledde det till enorma förluster. Vi lärde oss att man ska ha en intern kontroll, det vill säga att affärerna som görs ska kontrolleras
och redovisas av andra människor än de som gör affärerna. Tror du att en liknande historia skulle kunna inträffa idag? Nej, det tror jag inte. Vad grundar du det på? Att vi har byggt upp den här kontrollapparaten. Att vi har en ständig medvetenhet om att det kan hända. Enligt länspolischefen i Skaraborg tror sig polisen veta identiteten på den man som hittats mördad i en grusgrop utanför Mullsjö. Men själva spaningsledningen vill inte bekräfta den uppgiften. Mannen är 25-årsåldern och har utsatts för kraftigt våld. Och det förekommer också uppgifter om att kroppen har stympats. Obduktionen ska avslutas imorgon. Polisen har fått förstärkning med 7 personer från Rikskriminalen. Telefonkungen KG Karlsson som lovat 10 000 svenskar gratis mobiltelefoner, vi berättade om historien i nyheterna i helgen, försäkrar idag att alla som tecknat abonnemang också kommer att få sina telefoner. Karlsson själv har tidigare arbetat som mäklare och förmedlat aktier till bolag kontrollerade av kriminella personer. Kan du lova att alla som har tecknat abonnemang får sina telefoner? Alla som har fått, som har tecknat abonnemang och blir godkända kommer att få en telefon, ja. Det var för 3 veckor sedan telefonkungen KG Karlsson gick ut i stora annonser och lovade alla som tecknade ett abonnemang med Stenbeckägda Comvik en gratis mobiltelefon. Men sedan dess har många börjat tvivla på Karlsson och hans bolag Scandinavian Telecom. Till exempel de anställda som inte fått sina löner. De har ju hotat med att polisanmäla er eftersom de säger att de inte har fått betalt. Vad säger du om det? Jag säger bara så här att det måste vara ett missförstånd för... Det är sagt att det är en månad, efter en månad så ska de få betalt. Räknat på en månad har Karlsson fortfarande en vecka på sig att betala de anställda och få fram telefonerna. Och vid ett möte på Comvik idag försäkrade han att det finns telefoner för leverans. I lördag sa du i våra sändningar att du tror inte på den här affären förrän du har sett telefonerna. Har du sett några telefoner nu? Nej, jag har inte sett några telefoner, men vi har blivit hänvisade ett parti nere i Europa som vi ska åka och besiktiga i veckan. Och förhoppningsvis så är det här riktiga telefoner. Det finns ingenting som pekar på att det inte skulle vara det. Comvik har lovat KG Karlsson 3 000 kronor för varje tecknat abonnemang. 10 000 abonnemang blir 30 miljoner kronor. Pengar som ska gå till Scandinavian Telecom. Som Karlsson företräder men inte äger. Vem äger bolaget? Det är ett engelskt bolag. Som heter? Providentia Limited. Och vem äger det? Det är en stiftelse bestående av en del rika privatpersoner. Som är vilka? Det vet jag inte. Jag har bara fått uppdraget av dem att göra den här affären. Vet ni vilka som äger bolaget? Nej, det vet vi inte. Ni har inte tagit reda på det? Det håller vi på att titta på nu. Karlsson har också varit mäklare och då inblandad i tveksamma aktieaffärer i samband med utförsäljningen av statliga ASSI Domän. I bakgrunden av den affären fanns kriminella personer. Det känner jag inte till någonting om. Det kan ett antal utlandsägda bolag i Schweiz och Panama. Ja, men det är ett mäkleriuppdrag ser jag inte som någonting konstigt i det. Förekommer det några kriminellt belastade personer i bakgrunden i den här affären? Absolut inte. Så svarar alltså Karlsson samtidigt som han just har sagt att han inte vet vilka som äger bolaget han arbetar för. Jag har bara fått uppdraget av dem att göra den här affären. Vem har gett dig uppdraget? Jag fick det förtroendet av Tommy Larsson. Han är också känd från den här ASSI-affären. Han tyckte väl jag gjorde ett bra arbete. Den kritiserade utförsäljningen av skogskoncernen ASSI Domän där kriminellt belastade personer tilldelades aktier utan någon som helst kontroll granskas nu av konstitutionsutskottet. Minst 80 människor dödades och över 100 skadades när en bilbomb exploderade i staden Sakko i norra Irak idag. Staden kontrolleras av kurder och den kurdiska patriotiska unionen anklagar underrättelsetjänsten i Bagdad för dådet. Presidentvalet i Frankrike närmar sig och skandalerna avlöser varann. Illegal avlyssning och amerikanska spioner skakar regeringen och de 3 huvudkandidaterna ligger precis lika i opinionsmätningarna. Han var fransmännens kelgris och till helt nyligen nästan given som blivande president. Premiärminister Balladur. Nu får konkurrenterna vind i seglen. Jospin Montable aussi, oui. Mais enfin bon. Je sais pas s'il va réussir à monter aussi haut que Balladur. Nej, det är inte längre helt självklart vem som får flytta in här i presidentpalatset i Paris i sommar. För nu när valkampanjerna sätter igång på allvar har en man som förut bedömdes vara helt chanslös plötsligt ryckt framåt i opinionsmätningarna.
socialisternas kandidat Lionel Jospin. Bonjour. Bonjour à tous. Sur les sondages, qu'est-ce que vous voulez que je vous dise? Ils montrent tous qu'il y a une dynamique qui se fait autour de ma candidature. Et donc pour le moment, je pense que c'est justement en allant sur le terrain, en étant à l'écoute des gens, ce qui m'aide aussi à réfléchir à la façon dont je vais faire mes propositions bientôt. Han blev socialisternas panikval när favoriten Delors backade ur och har ansetts som en föredetting. Men på valturné i Parisförorten Neuilly-sur-Marne visar han sidor som plötsligt börjat göra honom populär. Quand vous l'avez rencontré maintenant, il était comme vous la pensez ou bien? Non, je le voyais pas comme ça, je voyais pas souriant comme ça. Bah il a l'air sympathique, oui. Un très bon cuisinier. Il a dit ça, il a dit qu'il s'y connaissait et c'est vrai qu'il s'y connaît. Pas de problème, on l'a vu, il a bien parlé. Merveilleux. Oui, il avait l'air de s'intéresser au problème, il était bien. Et vous allez voter? Ça, je vais pas vous le dire, madame. Folklig, säker, leende. En riktig statsman som vinner på de många skandaler som Balladur just nu brottas med. Amerikanska spioner och olaglig avlyssning. Pour l'affaire Fredricot, pensez-vous que c'est bien pour vous que cette affaire s'est évoluée? Han är tydligt nöjd över Balladurs problem. Men själv måste Jospin övertyga många fransmän som fortfarande tycker så här. Non, c'est vraiment, je peux pas dire, je connais pas son programme ni rien, mais c'est vraiment à la tête, j'aime pas quoi. C'est vraiment à la tête quoi, je peux pas dire, je suis pas assez informé quoi. C'est pas quelqu'un de... qui peut représenter la France, non. Je pense pas. Hein. Il n'est pas assez fort dans sa politique. Hein. Om 8 veckor går fransmännen till presidentval. Den amerikanska marinkåren är tillbaka i Somalia denna gång för att skydda evakueringen av de återstående 2500 FN-soldaterna från Pakistan och Bangladesh. Idag steg de i land igen, de amerikanska marinsoldaterna. Nu ska de skydda FNs pinsamma återtåg från Somalia. Förra gången var i december 1992. Då möttes de av tv-kameror och nyfikna somalier. Lugn och ordning skulle återställas i det svältande och sönderslitna Somalia. Somalia-operationen har betecknats som FNs största fiasko. FN tog formellt över efter amerikanerna 1993 för att försöka få någon slags politisk lösning. Få bort de beväpnade gängen från gatorna, unga män som slogs för de olika klanledarna. Nu är samma beväpnade gäng tillbaka på gatorna i Mogadishu. FN packar ihop och reser hem. Det var när förnedringen var som störst, när döda amerikanska soldater släpades runt på Mogadishus gator, som den amerikanska allmänheten fick nog. Amerikanerna skulle därifrån. Så här såg det ut i Dublin för knappt 2 veckor sedan. Engelska huliganer skapade rena blodbadet under landskampen mellan Irland och England. Och ikväll var det dags igen. 80 fotbollshuliganer skickades ikväll hem till England sedan de satt skräck i den belgiska staden Brygge. Knivar, käppar och tårgas har beslagtagits. Imorgon möter Chelsea belgiska klubb Brygge i första kvartsfinalen av cupvinnarkuppen. Civilklädda engelska poliser finns nu på plats för att hjälpa belgiska polisen att identifiera fler bråkmakare. ...63 ovärdeliga tavlor som hållits gömda i 50 år visas nu upp här på Pushkin-museet i Moskva. Samlingen innehåller verk av bland andra spanjorerna Goya och El Greco och flera franska impressionister, bland annat Renoir. Ryska trupper stal konstverken från nazisterna under andra världskriget. Och nu fruktar man en diplomatisk kris eftersom Tyskland kräver att få tillbaka de stulna verken. Men ryssarna hävdar att de genom att stjäla tavlorna räddat dem till eftervärlden och behåller dem på museet. Ett jättelikt isberg har brutit sig loss från Sydpolen och driver nu norrut, närmast mot Falklandsöarna. Uppgifterna kommer från brittiska polarforskare som tror att orsaken är den ökande miljöförstöringen. Och man varnar för att detta kan vara början till en större islossning från Sydpolen.
Idag tog Telia beslutet att stänga av Heta linjen också i Stockholm. Linjerna i Sydsverige stängdes i förra veckan efter ett uppmärksammat mord i Malmö där mördaren hittat sitt offer genom Heta linjen. Men frågan är om det hjälper att skära av kommunikationsvägen. Är det överhuvudtaget möjligt att stoppa kommunikation? Vi la ut en fråga på internet som själva principen att stänga en kommunikationslinje för att förhindra brott och fick många reaktioner. Självklart är det inte mediekanalen som är ansvarig för vad som skickas över den. Att stänga av ett medium bara för att en del användare av mediet använder det i brottslig verksamhet är fel. Vad som behövs är en klar signal till Telia och andra liknande företag att det inte är deras fel att tjänster missbrukas. Man kan inte stänga av en het linje i en del av Sverige på telefonnätet för att någon har gjort något ont. Det är det vanliga gamla klassiska felet. All kommunikation överhuvudtaget är bra att det fungerar. Och att man kan nå människor på olika sätt och vis. Det är ju det som är själva vitsen med internet och med IT överhuvudtaget. Så att det är ju människor man måste komma åt på något sätt. Ett sånt stort företag som Telia borde snarare ta ansvaret att få bort de onda elementen från sina linjer. Än att bara stänga ner dem och låta alla andra som använder lite goda saker få ta stryk. Detta är ett problem. I framtidens masskommunikation finns inga ansvariga utgivare. Och det snabba utbytet av information, tankar och åsikter har uppenbarligen inte bara goda sidor. Människor kan bli förföljda. Olika grupper i samhället kan bli förföljda. Det kan bli olika attentat, att man planerar utomlands, i olika länder. Drar man igång någonting, man får med sig 5 personer i det landet, 5 personer i ett annat land och så gör man någonting. Och det kan ju spridas enormt, för det har en ganska stor spridningseffekt. Och det är ingen som censurerar, det är ingen som kan kolla vad som händer. Det som är olagligt i övriga samhället ska man också jaga på internet med de medlen som krävs för att jaga. Om man ska jaga en bov med en polisbil ute på gatan, är det bra, då behöver man polisbilen. Om man ska jaga en bov på internet, ja, då behöver man antagligen en tekniskt väldigt, väldigt kunnig person som så att säga racear fast boven på nätet. Självklart är det inte mediekanalen som är ansvarig för vad som skickas över. Varför till exempel inte stänga av alla vägar? Det skulle ju vara som att hålla på och stanna ansvarig för att fortfarande har 4 regioner hos Telia valt att behålla Heta linjen. Det rör sig om ett 30-tal kvarvarande linjer. Vid en drag racing tävling i Melbourne i Australien i helgen inträffade en dramatisk olycka. Den ena bilen fattar plötsligt eld och kör in i den andra. När olyckan inträffar kör bilarna i ungefär 360 km i timmen. Men mirakulöst nog klarar sig båda förarna helt oskadda och kan själva ta sig ur vraken. Och idag anländer den amerikanske boxaren Gerald McClellans anhöriga till sjukhuset i London. Hans tillstånd har enligt läkarna blivit något stabilare. Han har opererats för blödningar i hjärnan och ligger fortfarande i respirator. Den 27-årige boxaren förlorade medvetandet efter att han knockats i en titelmatch i supermellanvikt i lördags. Nu ska vi träffa 2 nyblivna svenska rikskändisar. Inget är så likt på verkstaden sedan tvillingbröderna Tore och Torsten Jeppsson i skånska Borrby upptäcktes av en fotograf. Sedan 40 år driver de verkstaden i Borrby på Österlen i Skåne. Tore har hand om traktorerna, Torsten bilarna. En förvirrad fotograf förändrade allt. Från början så kom en fotograf som körde sönder en bil. Här i Borrby, han var för Hammarhög. Sen stannade han där och sen så tittade jag på en rötter så sa jag, så kallade jag till och sa han, det är telefon till dig. Och där tittade han upp så här och tänkte, ja inte det, jag måste säga synes. Sen jag kom ut så sa han, innan jag kör så ska jag ha kort över. Så du vet, det sa jag, det går bra. Sen fick en reklambyrå i Stockholm tag på fotot och bestämde sig för att Tore och Torsten var som klippta och skurna för att sälja mejeriprodukter med. Nu är de rikskändisar. Det ska ha varit det graf då. Med detsamma då. Och så hem och hälsa. Mm. Och ta bild. Ja visst, det är bilder också. Mm. Men det går bra. Ja visst, det ringer på mig. Det är ju roligt ju. En tar verkstaden med 6 anställda den mesta tiden. Vad är det, Theo Jeppsen? Hallå Lennart.
De blir 62 år i mars. Tore höll på att bli ensam till Billing nyligen, men en operation räddade Torsten. Så det kan kärla inte så farligt, men det är värre med den sidan, den vänstra sidan. Det är som en gammal bil man gör i ordning, sen är man pick på nytt, mår bra. Nu är det som tiden inte riktigt räcker till. De har just tackat nej till ett erbjudande från en Malmöteater om en roll. Två roll. Det har blivit lite mer spring här nu, massmedia och sådär. Ja, visst, helt klart. Det har det blivit ju. Betydligt med många tidningar och allt här och sånt. Har framgångarna förändrat dem? Nej, inte ett dugg. Det är exakt samma. Jag jobbar under 22 år och det är ingen skillnad. Och inte har det blivit några större utsvävningar heller. Möjligen kan de kosta på sig någon resa nu. Ja, jag ska ta en resa här varifrån. För min fru var med uppe över Stockholm. Mm. Och hon har aldrig flugit för. Så det är bra att pröva en sån tur. Och Tores fru var som jag sa. Så frågan är jag ska beställa en till en resa här. Men det blir nog inte Gran Canaria för det är för långt. Annars har det blivit mycket fläng på sista tiden. Så. Föreningar och idrottsklubbar mest. Som ikväll, inget träffen i Hantverkshuset i Tomelilla. Och det är här orden ska uttalas. Orden som är ett eko från John Botvids pilsnerfilmer som blivit en landsplåga. Gott. Blir ni aldrig trötta på det här med gott? Det är inte lite larvigt. Nej, det är fint. Det är om det verkstaden det gäller också, eller hur? Verkstaden, ja. Mm. Ja. Det är det viktigaste, verkstaden. Mm. Det är hobby. Ja, Marie, vädret. Mm. Det blir lite vårluft i de södra delarna imorgon, men det blir nog inte lika skönt som det låter, för det kommer att bli blåsigt. Och sportlovsfirare som befinner sig i fjällen får nog ta fram kortleken, för det är varning för hårt väder i hela fjällkedjan. Mer om vädret om en stund. Nu till sist ska vi fira en jubilar, och inte vilken jubilar som helst, utan en mycket speciell person som fyller 50 år idag. Snälla, tack till mig. Jag var verkligen överraskad. Happy birthday to you. En av fördelarna med att bli lite äldre är att man inte behöver vitsa så mycket, utan man är i lugn och ro kan sitta tillbakalutad och låta sig firas utan att behöva spänna sig så mycket. Så att jag har inte tänkt ut vare sig tal, vitsar eller spirituella saker. Ja, jag vaknade med ett glas champagne i morse som min fru kom med. Och så kom hunden upphoppande i sängen. Och sen när vi hade räckt i oss det så åkte vi till fryshuset och klättrade på väggar. Du låter inte som du känner dig speciellt ålderstigen. Nej, det var väl ett tafatt försök av min fru att försöka visa att man inte att man inte är äldre än vad man gör sig. Och du ska inte parkera motorcykeln nu heller? Absolut. Jag ska trimma den. Grattis till Brasse, snart blir det väder alltså, efter det kommer sporten. I Nyhetsmorgon imorgon bitti Lisa Nilsson, sångerskan, snart med ny skiva. Och så skådespelaren Richard Wolff som ger ett smakprov på Stora Teatern i Norrköpings version av Hamlet. Nu tackar vi för oss. I 90-talets Ryssland är amerikanska män hårdvaluta. I would like to meet the man, the attractive. Och ensamma män från USA kan tänka sig att åka till Ryssland för att hitta en fru. Those girls, unless I'm wrong, are going to appreciate me much more than most American girls. Men det blir inte riktigt som de tänkt sig. It's like a meat market. They're put up like cattle at auction. Engelsk dokumentär i TV4, Kärlek på export, ikväll 22:45. En kväll om ett mycket svårt brott. Vad är du dömd för? Grovt sexuellt utnyttjande av min dotter. Rädslan från hela uppväxten sitter i. Det är alltid vi, barn, som har gjort fel och fått ta skulden. Barnen är skrämda till tystnad. Varför berättar du om det i TV? För att det visar att man måste ta sitt ansvar för vad man har gjort. Möt förövare, offer och experter hos Annika Dopping i Blodskam nästa måndag i TV4.
vrider och vänder du dig natten lång. Ja, vaknar du med nack- och ryggont för din kudde är mjuk och knölig. Då ska du prova succékudden Control Pillow. Kudden som följer huvudets och nackens naturliga linjer och därigenom stödjer och rättar ut ryggraden så att du sover gott. Vanliga kuddar mister lätt formen och dina rygg- och nackmuskler får en felaktig ställning, vilket kan leda till spänd nacke, stela skuldror, ryggont, snarkningar och dålig sömn. Med Control Pillow får din kropp ett naturligt stöd. I suffered from stiff necks and headaches all my life. With the Contour Pillow, I wake up feeling really refreshed. I can't sleep without it. This pillow's a miracle. I even travel with it. Prova nu i hela 30 dagar med full returrätt och se vad Contour Pillow kan göra för dig. När du beställer Contour Pillow nu får du inte bara kudden utan också det tvättbara örngottet med blixtlås. Dessutom får du också svankstödet. Bra att ha i till exempel bilen eller på arbetsstolen. Skönt för nedre delen av ryggen. Det är av samma höga kvalitet som kudden och har ett värde av 50 kronor. Vill du ha mer än en kudde? Du får dubbla uppsättningen, det vill säga två kuddar, två örngott och två svankstöd. Beställ nu och du sparar hela 100 kronor på kudde nummer två. Ett enastående tillfälle. Ring TV-shop och beställ på telefon 077 114 14 14. NNP:s bredbara ostar är bland det magraste och mest prisvärda du kan bre på brödet. Priset är 22,90 denna vecka hos din ICA-handlare. Ett nytt nederbördsområde är just nu på väg in över landets västra delar. Och det här kommer att passera upp över hela landet under natten och morgondagen. Det molnområde som sträcker sig ner här mot Marocko ligger mellan den lite kallare luften här i väst och den varma i öst. Kring Svarta havet har till exempel varit mellan 20 och 25 grader idag. Under natten nu blir det snöfall i den västra halvan av Götaland, Svealand och södra Norrland. Och det är också varning för halt väglag. Senare under natten kommer snöfallet att övergå i regn i de södra delarna. Vinden blir lokalt hård längs kusterna. I fjällen blir det också blåsigt och det är varning för hårt väder i hela fjällkedjan under natten nu och under hela morgondagen. I morgon bitti ligger nederbörden över de östra delarna utav Götaland, Svealand och södra Norrland. Även delar av norra Norrland får snöfall. Men här nere i Svealand och Götaland har det nu övergått i regn eftersom temperaturerna stigit några grader. Bakom molnområdet här i de västra delarna börjar molntäcket att spricka upp så fram på dagen blir det växlande molnighet på många håll. Men i norra Norrland blir det snöfall och Jämtlandsfjällen får en del snöbyar. Lite mildare som sagt men fortsatt blåsigt. Till kvällen är det bara de nordligaste delarna som får snöfall men det börjar att mulna på här nere i Götaland igen. För under natten kommer ett nytt regnområde in från sydväst. På onsdag täcker det hela Götaland, Svealand och sydligaste Norrland. Och det här kommer sedan att fortsätta åt nordost under dagen. Snöbyar i de västra fjällen och fortsatt blåsigt här nere i södra Sverige. På torsdag blir det lite kallare igen. Det blir växlande molnighet förutom i de västra fjällen där det blir mer snöbyar. På fredag ligger nya nederbördsmoln över den södra halvan och det blir regn eller blötsnö på många håll. Norra Norrland får däremot en solig dag. Mild luft strömmar imorgon in över kontinenten här västerifrån men det är öster och söder om den här fronten som den riktigt varma luften fortfarande finns. Och mellan de här molnen och de här molnen som imorgon passerar över Sverige blir det växlande molnighet. Det kan till och med bli ganska soligt på en del håll. Det var allt från mig. Nu är det snart dags för sportredaktionen att ta över.